Storglaciären i Tarfala, i en karg dalgång i Kebnekaise-massivet. Här började 1946 professor Hans Ahlman att göra mätningar av isen. Han och ingen annan anade då vilken betydelse det skulle få. Idag ligger Stockholms universitets forskningsstation här. Man mäter i princip på samma sätt idag. Så man har en väldigt bra förståelse för hur den här glaciären reagerar på när klimatet förändrar sig. Och idag när vi ser en ökad avsmältning av glaciärerna så kan vi säkert säga att den är speciell just för att vi har den här långa serien. Och därför är Tarfalas dataserie unik i världen. För att kunna förstå och förutsäga klimatförändringar så gör forskarna modeller, beräkningar som bygger på data av det vi känner till idag. Och det är här mätningarna i Tarfala är en säker och unik referens. Glaciärens balans, om den går plus eller minus under året, alltså om den får mer tillskott i form av snö än vad som smälter bort på sommaren, eller om det är tvärtom. Det ger en siffra som används vid beräkningar hur glaciärer världen över reagerar på klimatförändringarna. För man kan ju se under den här perioden hur att det har varit varmare och då har glaciären smält mer. Vissa år har det varit positiv balans och det är när det har snöat mycket. Men man vet också, för den här mätserien är så lång så man kan använda statistiska metoder och räkna ut att det är framförallt temperaturen under sommaren som bestämmer hur glaciären mår, vilken balans den får. Och eftersom vi också har mätt upp att temperaturen ökar de sista 10 åren så ser vi den kopplingen väldigt tydligt, för glaciären också ökat avsmältningen. Tarfala-stationen och den långa traditionen av glaciärforskning lockar forskare från olika delar av världen. Det är en liten, behändig glaciär i förhållandevis lättillgänglig miljö. Man kan bo bekvämt och få hjälp av studenter som här kan få fältpraktik. Det som man hade sett på pappret förut i utbildningen blev liksom en verklighetskänsla helt plötsligt. Så det var ju, jag är mest van att sitta hemma i stan och man studerar eller gör något jobb här. Och man får inte direkt någon fysiskt arbete man uträttar. Medan på Tarfala, mer eller mindre allt man gör, vare sig man gör en dag av hantlangar vart man bara ska fixa prylar och sådär, eller om man hjälper till med någonting ute på glaciären, så blir det en hel dag av arbete. Och det känns väldigt belönande bara att komma hem efter en sån dag. Glaciärens storlek har växlat sedan istiden. Det beror på variationer i jordens naturliga system. Men de senaste åren har avsmältningen ökat uppseendeväckande mycket. Och vi vet idag att vi påverkar klimatet i allt för stor grad genom utsläpp av växthusgaser. Jag känner väl att jag kan göra stor nytta därför att det finns mycket okunskap fortfarande. Det skrivs mycket i pressen och det är rätt mycket skrämsel. Och det är allvarligt, det tycker jag också. Men jag kan hjälpa till att få en nyanserad bild av det som händer. Och sen försöka hjälpa till, som vi alla måste göra, och komma på sätt som vi kan jobba mot för att minska effekterna.